Barn har fått samma intresse, så jag gav bort varsin moped till barnen en gång i tiden, så de är med ute och åker. Vi åker väl kanske 70-80 mil per säsong moped. Frugan och jag då till badet och med barn och detta liksom. Det är frugan som är. Hon brukar ha den till jobbet för skojs skull. Ett år åkte hon hela sommaren på moped. Då gick det ett rykte in i Sävsjö kommun när hon blivit av med körkortet. Hallå, hallå! Hej på dig Douglas. Hur är läget? Under kontroll. Ja, det är bra. Ja. Vi har ju vädret med oss. Ja, det har vi. Ja. Hör du vilka mopeder du hade? Ja, när vi bestämde tänkte det likväl bara ta fram lite grann åtminstone. Det står ju ett par kvar i år, men det är ju lite sådana här vinterprojekt. Var kommer det här intresset ifrån? Ja, då, vad ska man säga? Det började väl en gång i tiden när Dotra körde in i ladugårdsväggen och man fick börja laga. Sen har det väl hållit på lite med mopeder fram och tillbaka. Och barn har fått samma intresse, så jag gav bort varsin moped till barnen en gång i tiden, så de är med ute och åker. Vi åker väl kanske 70-80 mil per säsong moped. Frugan och jag då till badet och med barn och detta liksom. Så nu är det barnbarnens tur sen att ta över. Så när de fyller 10 får de en moped, så det är den första fläcka som får en moped nu när de fyllde 10 i våras. Hon har inte tagit hem den än, men så får man hoppas att det här intresset håller sig vidare egentligen. Alltid åkt motorcykel i mitt liv. Men det är så mycket mer man ser runt omkring sen man åker moped ju. Så det är trevlig grej är det. Lite rally, lite samkväm om man säger. Det finns väl lite blandad kompost här vid. Ja, du håller inte till ett märke? Nej. I början var det väl lite med saxar och detta. Sen blev det lite Husqvarna. Sen var det vad man kom över liksom. Och sen lite några gamla motorcyklar med. Och sen har det blivit lite bilar också ju. Med åren kommit då liksom. Ja, och vi får se vad vi hinner med idag. Ja, det får vi se. Det får tiden utvisa. Vad vill du börja med då? Ja, vi kan börja med Dakota där borta. Han är ju inte original precis, men det är väl någon 75-76 kanske. Vi ska se om man... Han startar du nu med. Ja, var hittar du den här någonstans då? Den hittar du uppe hos Boråsarna. Hos Thomas? Ja. Så den ropade jag hem på en auktion han hade på Tradera. Jag var lite sugen, men jag har inte kört någon mopperally med den än. Så jag får se när det blir. Fixade on lite med cylinder, förgasare och koppling. Och så han tuffar på ju. Och det är ju lite där stuken en annan var 15 med Marlon Brando-styr och hela det här köret. Och det är ju det man kommer ihåg ju. Det är väl det man tittar på lite med när man köper moped faktiskt. Vad man själv hade för något och bröt och körde på. Kromet har varit så dåligt så de har lackat silverfärgat tanken då. Men det gör inget, jag är inte så där hemskt mycket för det där originalet i alla fall. En Husqvarna 3-petare börjar bli lite ovanligt med treväxlade Husqvarna. Varför är de ovanliga som treväxlade för? De gjorde inte så mycket treväxlade motorer egentligen. Fläktkylda fanns det ganska gott om, gjorde. Men inte treväxlade, vanliga man säger, luftkylda. Sen sitter lite 15 förgasare, en liten puttad cylinder och en liten Falkman-topp. Så bra åkmoppe i sina 50 kilometer. Luktar gott. Ja, det kan man säga när vi var i Hultsfred. När vi låg igenom allihopa på rad. Då luktade det gott, gjorde det. Ja, det är väl nästa barnbarn som får ta denna nu. Nu finns det ju inget stöd på den. Det passar ju till barnbarnen när de fyller 10, de kan nå ner då. Ja, det är en Mustang Mamba är det. Fast med lite annan gaffel då. Med syndatmotor treväxlad. Det är väl lite småfix man kan skulle göra lite för att inte ha förgasaren. Det är en sån där Kina på röte, men det finns några åtgärder på det med tror jag. Puch Florida 71. Det är väl en sån som jag hade när jag själv var 15 en gång i tiden. Då köpte man den 71, jag var 15-75 då. Och då köpte jag en 71, 5 år gammal då, för 300 kronor.
Det är lite hemmabygge i det motormässigt och lite större grejer. Men kan man åka 45-50 så går det ganska fint att åka. Och det finns ju knappt någon som kör 100% original. Det är inte många procent på rallyna. Även denna dag. Det var inget problem. Nej, han brukar vara lättstartad. Det är en gammal Monaskoter med en Nilo-motor i. Det var inte meningen jag skulle haft den där. Han skulle ge bort motorn till ett annat objekt där borta. Men sen ringde han och sa du kan ta ramen med, sa han. Sen gjorde jag i ordningen till frugan, men sen ville hon inte ha den. Men jag vet inte, jag har inte frågat henne mer. Sen har vi ju en Suzuki TS där som jag skulle ha som busmoppe lite. Men än så länge har inte blivit några rally på den med. Jag tror han kom lite för sent egentligen, för MT:n fanns ju lite innan. Och när det visade sig att det blev som det blev med MT:n och DT:n och detta, tror jag Suzuki kom lite på efterkälken från första början. Fast han pillar på bra gör han faktiskt. Lite bestyckning kvar, men för att få det optimala. Jag hade en förhoppning att han skulle göra tresiffrigt. Men det kanske är 25-30 kilo sen. Nej, skämt åsido. Det gjorde han nog med rätt person kanske. Sen har du Rex. Ja, en Rex Sport 66. De är väl lite trevliga. Jag var inte tänkt att jag skulle ha en, men jag ville ha en med Victoria-motor. Han är inte komplett eller så, men jag åkte lite rallyn på han. En väldigt trevlig motor. En som har gjort den motor som håller på mycket med Victoria-motorer. Så jag köpte den precis som han står här vid, men motorn sitter ju upphängd i svingen. Kompisen sa till mig när vi kickade vid en station, motorn sitter lös på din moped, sa han. Vadå, sa jag. Jo, han rörde sig när du kickade, sa han. Jag hade inte tänkt på det själv, men han sitter ju i baksvingen så han gungade med när man kickade. Det är ingen moped längre. Nej, nu kör vi motorcykel. En Monark Ilo, 175 kubikare, M402 med stötdämpare bak. Gjorde väl i ordning den en gång på 70-talet. Min far hade likadan innan han gick bort. Så tänkte jag då kan jag lika gärna köpa en sån där. Nu har han inte varit i stad på 5-6 år. Men så han och jag gjorde den i ordning då säkert 79, 80, ja kanske 78, 79 gjorde vi i ordning den. Sen var det lite veteranbilsrally, man åkte med den då, frugan och jag. Sen har den fått bli kvar eftersom farsan hade en sån där. Och det är ingenting att sälja liksom. Men jag har inte gjort något med motorn i den. Utan jag köpte han som ett vrak en gång i tiden. Sen lackade den då på 70-talet. Och besiktade innan bara. En liten treväxlad. Jag vågar inte säga hur många hästkrafter det är, den där 175 kubikar, men det är inte många. Jag tror nästan jag har med mopeden idag. Håller på att filma den här nu. En HD 350 1929, som de säger ärtbössa. Ärtbössa? Ja, de kallar dem det. Den är ju bara encylindrig, 5,5 hästkrafter. Den kommer från ett dödsbo uppe i Värmland. Köpte den någon gång på 80-talet, gjorde jag. Det är ju fotkoppling på han. Handbromsen, hög- och lågtändning här i. Och sen har du ju gasen ihop där borta. Och sen har du ju växlarna här vid. Och sen har du en oljepump här. Över 50 km står det i instruktionsboken som man ger 1/3 slag extra olja till motorn. Så de kunde på den tiden, det går ju sådana här sägner om det stämmer eller inte, men att de hade handbromsen där, det var för polisen skulle kunna skjuta samtidigt där vid på den sidan. Jag vet inte. Det roliga med den här det var ju att alla sådana här, det är ju dåtidens stöldlås. Den går ju bara att snurra. Då är det bara som en liten konservöppnare. Då har du fast där. Att det var komplett så när man hittar dem. Så gammalt om man säger. Men som du ser, det är ju ingenting att bakbromsen och köra i när det regnar med öppet. Då har man nog inte mycket kvar till bromsväg på dem. Sen revolutionerande. Du har ju fjädringen i sadeln i ramen. Den ner. Vad har vi här? Jo, vi har någon gammal raketa. Jag tror det är en 64. Det är väl ändå årsmodellen de gjorde raketan med det baklyset.
Förklara för mig vad raketare. Ja, de hette ju raketare. Ett raketarsle. Nej. Tvåväxlad Husqvarna med en Hobbex-pipa på. Det är ju sånt där gammalt man kommer ihåg själv när man växte upp. Hobbex-katalogen, det var som rena julafton ju. Jag vet när farsan tog med, man fick åka upp till Borås där vid där de var. Infarten där till Hobbex. Man fick se lite. Det var stort då. Trevlig moped. Det är en sån där man tar till badet en kväll. Här har vi en liten kompakt. En 1252. Fast med Golden Champ hjul och gaffel. Det är ju 1 tum större hjul på Golden Champ än var på själva kompakten. Så detta åker 16 tum på den här. Och det blir ju lite annorlunda när man åker. Lite högre. Den brukar jag väl ta på mycket mopperally. En 4-växlad sax. Fläktkyld historia. Det är inte jobbigt att köra med så här avhängstyre. Nej. Fast det blir ju lite så här, man släpper ju inte styret och vinkar åt folk. Då kan det barka hem vad som helst. Alltid varit lite fascinerad av de lite högre styrena. Jag har väl ingen som är ett kanske rent originalstyre på. Det är väl Floridan i sådana fall jag har det borta. Men det är bara att hålla i. Hålla i och gasa. Jag renoverade motorn, växellådan och sånt på han. Men jag vet inte vem som har gjort cylindern och detta. Men det satt lite äkta bingrejer i han, förgasad och sånt där. Så allt sånt är eftertraktat idag. Och det när jag köpte de här, då var det inte de här pengarna som det är idag liksom. Jag vet inte, jag kanske gav 5 000 för den eller något sånt där nere i Kungsbacka då på den tiden. Och han får väl hänga med ett tag till hemma här. Crescent 50S. Skulle egentligen åka ner till Tomelilla och hämta lite grejer. Och då stod han den här där nere. Då var det en som hade gjort den där nere med 4-växlad också. Och även den är en trevlig åkmoped. Så den var egentligen helt och hållet sån. Det var bara att jag åkte nog ner och tittade på något annat och sen stod denna där vid och sen fick den följa med hem. Du köper allt du tittar på eller? Och då har jag ringt 1177 men de säger att det inte finns något. Du verkar impulshandla massor av grejer. Mycket villhöver. Jo, det är väl lite så. Det får barnen ta hand om en gång i tiden. Det är väl roligt att ha det. Jag tycker det är roligt att skruva hela vintern. Jag håller på med på projekt då liksom. Och gör i ordning någonting på dem. Det är ganska mysigt att gå ut och sätta sig i verkstaden en kväll. Och sen är vi väl liksinnade, frugan och jag. Vi åker på mycket på träffarna. Både bilträffar och mopedträffar. Och hon är med ute och åker. Det sparar ju det ena till det andra liksom. Men man kan göra något gemensamt. Man har de intressena. Den är god åkmoped. Väldigt god åkmoped. Så är det någon som vet var det fälgarna kommer ifrån får de gärna skriva en kommentar till det. Det står ju sax på dem. Mm. Men vad de suttit på för sax? Jag har aldrig sett dem. Om det kan vara kometen, men det var ju egentligen Rex som gjorde det med kometen. Men
Jag vet inte. Men de är ju nyare. Men det är som sagt original, det är inte någonting för mig. Det är 100% original. Här var väl ett renligt impulsköp jag gjorde. Jag vet inte vad jag skulle ha han till, men jag fastnade för den patinan på han. Ja, det är ju en Monapeden. Det är säkert en 61 eller en 62 kanske. Milomotor, tvåväxlad. Lite hopskruvat annat i motorn på han. Det är typiskt sån moped man tar till bollplatsen en kväll. Det är ingen längre åkande moped, är det inte. Det var väl mest för patinan. Man skulle ha den en gång i tiden. Många gånger hittar man ju inte ens så här bra objekt om man säger så gammalt. Sånt har ju sin tjusning. En Gilera Enduro 1979. Femväxlad låda i. Trevlig moped. Det börjar bli ont om delar till Gilera överhuvudtaget nu. Och bra pengar för dem. Det som finns ute på marknaden. Var hittade du den här någonstans då? Ja, det var faktiskt ner Tommelilla, han som hade Crescenten 50S som vi pratade om innan. Mm. Han hade ute den så han begärde ett peng, men jag missbjöd väl kanske lite på honom. Men han hade inget som bjöd på det mer. Vi fick väl höja någon tusenlapp eller något, sen släppte han den då. Så han sa, nu tar jag inte hem några mer från Italien för det är sådana jäkla pengar nu. Både frakt och allting därifrån. Det är väl lite roligt att han är original med tankväska och alla Thomas Eller-handtag och allting på han liksom. Så han är ju oskruvad om man säger på så sätt. Det enda jag har gjort med han är att jag har bytt till en hårdare koppling, men sen ska det dit en annan cylinder och sånt på han i vinter. Sen får vi se hur han går. Funderar på att byta hjulen faktiskt så man åker lite bekvämare på asfaltsväg med han. Det går lite hoppigt med crossdäck om man säger. Det ligger lite nya grejer till han in i verkstaden. Så det får väl bli ett i vinter med. Är det någonting grönt? Ja, en E-typ. 73 eller 74. Grön fanns inte då. Ja, jag vet inte hur mycket som är original på, men lite är det väl. Men en vanlig treväxlad sax. Renoverad. Håller på att köra in lite när man får tid och lust emellan allting annat. Det var nog bland de första mopederna när den här sjukan kom. Faktiskt. 16-17 någon gång jag var uppe i Norrköping och hämtade den här. En som inte ville ha saxmotorer, han ville bara ha push. Så det var en utböling, så det var lätt att köpa den. Men då var han lackad grön faktiskt, sen har det inte blivit något mer. Jag har åkt lite granna på han och donat lite, men du ser ju själv. Vilket ska man välja? Det är ju det som är problemet, sen fastnar man för någon som går sådär väldigt bra och då fortsätter man åka på det. Men det kommer väl en dag där med, man tar de här ut också. Det är bara för att börja köra in ett lite. Behöver ju inte gasa fullt från början. Det är roligt att ha varvräknaren här. Den där, ja det var väl options man kunde sätta på. Det satt ingenting på utan det satt bara ett fäste här vid när jag köpte han. Sen fick jag ta på varvräknare och hastighetsmätaren den. Och då tänkte jag, vad fasen, det fanns ju som optionsgrej att köpa till då. Så han ska väl bli en originallack. Jag tror det fanns röda, fanns det gula. Och var de blå sen också. Det fanns bara 3 färger då, 73, 74. Men när det var de här kromade tanksidorna. Så var det lite racingstuk med dubbla bensinkranar på tanken och lite sånt här. Varför ska man ha dubbla soppakranar för? Ja, det undrar jag med. Och helst inte när de går ihop till eten där under bara. Sen var de lite säregna med det signalhornet där uppe på övercylindern. Lite större mopeder där har du? Ja, jag är ju tvungen att spara någonting som jag själv åkt på när jag körde Gotland. En Husqvarna VR 240, 83. Körde Gotland 86, 87 och 21. 21 körde jag på denna, veteranklassen. 86, 87 som sagt var på likadan cykel. Sen hade jag en kompis som hade den och jag har kört flera år för att köpa den. Och sen ringde han och sa att jag kan inte sälja den till dig, sa han, du får den istället. Så jag var inte sen att åka och hämta den. Och alla som har sett Gotland på tv, det är ju, alla står i starten då, man säger 1500-1600 personer i starten, vilken klass du kör i. Men åka veteranklassen, vi har 150 stycken. När man kom upp på startplatsen, då var det han som stod jämte mig och sa han, har du inga vattenflaskor med dig? Nej, sa jag, det har jag inte.
Ja, men då hade han 3 stycken liggande här i vattenflaskor. Du delade han ut sådana, gjorde han. Så det var lite som ett mopperally var det att åka veteranklassen. Det var lite samkväm nästan. Så vi åkte bara 1 milsträcka då på Gotland, men det var ju trevligt att få uppleva det en gång till med en gammal cykel. Jag var tvungen att klistra på lite kardborreband på han här vid. För när man åkte enduro då hade man ju en skinnlapp i arslet. Vi skulle åka på den här och ta på oss enduroskläden och alltihopa. Och de där helt nylon under det här glatta här vid. Det bara så det som var man här bak och hängde som en vante i styret. Och en sån här, det hände ingenting som bara smällde det till i skiten sen dönade iväg. Idag har du ett brett varvregister på de nya 4-taktarna och även 2-taktarna också ju. Men det hände ju ingenting förrän du kommer till en 6-7 tusen varv som bara smäller det till i skiten. Så nu får han bara gå lite hemma på lite sånt där vanliga enduro eller motocross. Vi kör lite hemma här. Jag ska inte försöka starta den för jag brukar springa gång den jäkeln. Men så det är den sista Husqvarna-modellen med plåttank och detta. Och riktig enduro-regga då. Mustang Mach-1 71. En 351 Cleveland i. Lite trimmad. Svensksåld. Så vi ser om man startar. Det är rätt fint, hörru. Ja, det är väl lite roligt när han är svensksåld med. Det är visst, det är roligt att gasa när det är trimmat, men det är inget att åka cruising med. Jag åker racingkoppling och manuell låda. Mängder gick ju med automat, men här sitter den 4-växlad manuell. Åka på cruising med den kopplingen, då får man behöva byta höfter efter. Nej, det är väl inte så, men det är ingenting att ligga och åka på tomgång med. Det är en jäkla snygg modell är det faktiskt. Himla snygg modell. Och sen 351 Clevelanden då, 4 ven i han. Sen kom ju, bensinkrisen och hästkraften i tagningen och alltihopa till starterna ju. Så det minskade ju sen 72-73 ju framåt. Jag tänkte jag satte Fordarna ihop. Avford 31. Jag har faktiskt min svärfar byggt ihop en gång i tiden. Sen fick frugan och jag den i bröllopspresent. Jag tror jag lackade den 80-81 lackade den åt honom. Och sen fick frugan och jag den 88 när vi gifte oss. Så det var vår bröllopsgåva kan man säga. Lite bröllop och sånt ut och kör med den. Rullar väl kanske inte med en 50 mil på. Man får ändå ut och vaska av sig lite grann. Vi hade den nu senast när Dotra gifte sig. Nu ska han ut på lördag igen. Grabben ska köra den. Ett bröllop. Så får vi se om det går någonting. En 3,4 liters 4 på 36 hästar. Du tuffar på i 50 kilometer. Vi kan starta upp han med. Det är ganska enkel anordning. Jag var nere på fotbollsmatch här nere i Hultsjö och det var den som sa till mig, ska du köpa en Puch Maxi, sa han. För frugans farbror hade en. Han bodde i Värnamo. Han körde till och från jobbet 150-200 mil. Sen stod den ute i Vallsjön, gjorde han. Jag vill inte ha någon Maxi direkt, men vi kom överens på ett pris och jag åkte ut och hämtade den. Så han hade inte gått med en kanske 250 mil när jag köpte den i en bod. Men så hade han stått ute eller i kallgauge eller kallbod som det var frugan haft den i 4-5 år. Så den fungerar bra att göra för henne. Det är lätt inte behöva tänka på någon växling eller någonting, bara gasa. Här har vi frugans jobbarbil, en Austin A40, 56. Köpte han precis sån här gjorde vi.
Hon brukar ha den till jobbet, antingen den eller Triumphen då, för skojs skull. Ett år åkte hon hela sommaren på moped. Då gick det ett rykte in i Sävsjö kommun när hon blivit av med körkortet. Ja. Folk har förutfattade meningar. De frågar om hon blivit av med körkort bara för att hon åkte moped. Men man är ju lite stolt. Hon med förresten. Sen väcker man ju lite upp sig i veckan när man åker sådana här bilar och sånt här. Så den brukar barnbarnen få sitta i där bara och åka iväg med henne. Frugan var nere och köpte en Triumph Spitfire MK3, en 69 med overdrive. Svensksåld, samma ägare 69 till 19. Oj. 50 år samma ägare. Oj, det är häftigt. Ja, det är lite. 8000 mil har gått. Åkt väldigt mycket med den här i sommar när det har varit fint väder. Sitter en 1300 motor i den. På 69 hästar tror jag det är igen. Fast sen blir man ju rädd när det kommer lastbil och kör upp om en sån där liksom. Hjul är ju för fan höger på lastbilen än man är på Triumphen. Man tycker man går under där men nej, trevligt är det. Så den har väl blivit ganska mycket åkt i sommar på. Faktiskt mot de andra bilarna. Fast de är ju inte byggda för en fullvuxen man ju. Man får ju vara som en spagettigrej och komma i den. Och lika svårt att komma ur den. Det är ju så, det är ju inte. Den är ju ganska trång inuti. Moped till? Ja, det är frugan som är. Eller hennes mor har det varit. Hon fick den ny. Jag vågar inte säga årsmodell på den. Men det är ju bland de första novelletterna som var tvåväxlade. Det är en Husqvarna novellett. Det är väl det enda som är original i cylinderväg här tror jag. Det tror jag, för den är inte rolig. Men det är väl lite roligt om den har varit i släkten hela tiden och bevara kvar den där liksom. Så jag vet inte faktiskt, det får någon gärna lämna en kommentar med om så här, vilken årtal den tvåväxlade kom. För det har jag ingen aning om. Det är ju lite så här, choken där vid och öppna bensinkranen där vid och det var ju så på novelletten det var ju rediga grejer att ta i. Hur vilken härlig samling. Ja, det är det faktiskt. Bred ska jag säga att den är. Ja, det får man nog säga. Vad är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, egentligen är det bara 6 olika märken på motorer på mopederna. Ja, det är brett är det. Det är visst, jag har fastnat lite för Husqvarna och lite för Sax och sånt. Men sen har ju pushen kommit med ju. Några ILO-motorer. Men det är som sagt, som jag sa till innan, det är att pusharna och saxarna åker väl mestadels rallyn på liksom. Sen kan väl det gå sönder med, som allting annat. Men än så länge är det tillförlitligt. Tusen tack för att du har tagit dig tid. Ja, tack för att du ville komma Douglas. Och så får vi säga på återseende där. Vi lär väl se det på någon mopperally framöver. Jajamensan, då blir det något på isen, då säger vi till dig. Jajamän, superbra. Ja. Tack så du ha. Hej på det. Hej då.